att ni är tillbaka här igen. Alltså jag har precis kommit tillbaka från Rumänien och jag har saknat mitt hem så himla mycket. Det känns så sjukt att mitt hem numera är Team Original huset. Alltså det känns så sjukt, för jag kommer ihåg där när jag och Vlad satt på bussen hem från flygplatsen, så bara tänkte jag så här, åh vad mysigt, nu ska jag hem, träffa mamma och så blir det mys med katten, och så bara nej, jag bor ju faktiskt inte där längre, utan jag bor ju i det här huset. Helt ärligt så har jag saknat jättemycket saker här. Jag har saknat min milkshake. Jag har saknat mina kuddar. Och jag har saknat mina kaktusar. Jag har saknat mina tofflor. Och jag har saknat min garderob. Nej, det har jag inte heller gjort. Hur som helst, jag är hemma i Team Original huset igen, vilket känns jätteskönt. Jag har haft det jättekul på resan i Rumänien. Skulle ni vilja att jag pratar lite mer om resan, så får ni jättegärna svara här uppe. Den resan var verkligen sjuk, och själva spökjakten och allting, det var helt galet. Det här är faktiskt en av de roligaste resorna jag har gjort i mitt liv. Jag har en del saker att ta tag i idag, som ni kan se. Mitt rum är helt kaos. Det är så mycket saker och skit överallt. Jag måste faktiskt ta tag i det här och städa mitt rum idag, men det kör vi lite senare tror jag, för att jag har inte lust att göra det nu. Jag ska faktiskt ner alldeles strax och spela in en collab med Conrado. Vi ska käka lite lunch innan, men vi ska spela in en mouthguard challenge till min kanal. Den här challengen har jag velat göra hur länge som helst, men det har aldrig blivit av, för att jag har aldrig hittat någon att göra det med, för alla bara åh nej, jag kommer se ful ut om jag gör det där. Man bara, men vem fan bryr sig? Men vi kör igång dagen nu och så går vi ner och fixar lite lunch. Eller frukost. Eller någonting. Kolla förresten vår nya sminkspegel vi har fått. Och det här är från iconmirror.se tror jag att det är. Den är så fin. Nu kan vi äntligen börja sminka oss, vad säger jag? Vad heter det? Vi har ju inga kroppsspeglar. Jo, vi har haft den där som är skitdålig. Men det här lyser upp så att man ser verkligen allting. Och vi har ju som sagt ingen lampa i taket. Så det har alltid varit kolmörkt här. Nu med den här kan det lysa upp lite mer. Ska vi se här, det finns en fjärrkontroll också. Så man kan klicka på, nu är den på 10%. Då lyser den väldigt lite. Sen så klickar vi på 20%. Sen är det 40%. Och så har vi 60%. 80% och sen så fullt det är 100%. Så att man kan liksom ändra ljusinställningarna, vilket är jättebra. Så kan man stänga av. Ja men hallå. Casper, vad har du? Har du sånt där äckel i munnen? Ett gris? Oj, oj, oj. Ska jag ta det? Ska jag ta det? Han bryr sig inte. Jag vill inte ha ditt öra. Ta det då, Casper. Ta det. Oj. Nej, inte nära mig. Nej, men inte nära mig. Ja, nej. Hej då. Oj, här händer det grejer. Jag vet inte. Sängar och shit. Här har de en till spegel. Ingen där. Och där har de möten. Och vi ska hitåt. Two hours later. Nu har vi precis filmat klart mouthguard challenge. Jag vet inte. Alltså, jag har så ont i min mun. Jag vet inte om man ser. Och läppstiftet är helt galet. Det sitter den där hit bort. Det var jättekul att filma i alla fall. Så nu håller jag på att värma lite vegetariska vårrullar. Det är trevligt. Som ni kan se så är det ett par timmar senare. Det har blivit mörkt ute. Jag har verkligen suttit hela dagen. Vi filmade mouthguard challenge. Och sen så har jag redigerat den. Så nu ligger den uppe i alla fall. Och jag är på väg till affären. Jag ska börja laga middag nu. Men jag hade glömt potatisen. Det är det viktigaste i själva middagen. Jag ska göra marinerad tofu tillsammans med ugnsbakade rödbetor, potatis och morötter. Och vad heter det? Rödlök. Så det här kommer bli så jäkla gott. Och serveras tillsammans med vitlökssås. Nu när jag kom in så passade jag på att ta in posten. Då har vi fått ett jättefint litet brev här från några tjejer som bor här i grannområdet. Och så har de gett oss 3 choklader. Så himla söta. Nu äter inte jag de här chokladerna, så det här får de andra delar på. Ni är ju verkligen jättesöta tjejer. Jag vill bara passa på att ge er cred också till att ni inte kommer hit och liksom plingar på och bankar på dörren, står och skriker och liksom stör oss i vårt privata hem. För sånt, tror det eller ej, är väldigt jobbigt, trots att det är liksom följare som man faktiskt tycker om och som är snälla mot en. Så det är liksom, det här är liksom vårt privata hem. Här vill vi vara för oss själva och kunna liksom slappna av. Medan när vi är ute och så får man ju absolut komma och säga hej och ta bilder och whatever. Det är jättekul tycker vi bara. Så jag vill bara passa på att säga tack så jättemycket för att ni respekterar oss och lämnar saker i brevlådan istället för att säga hej. Och vi kommer säkert stötta på varandra ute i området. Och då får ni jättegärna komma fram och säga hej till oss. Så jag vill bara säga tack för alla förtjänsterna.
Nu såg jag också att jag hade fått ett annat paket här för mig själv. Det som är lite tråkigt är att jag tror jag har fått någon body lotion eller någonting, någon body scrub i det här paketet. Men den har läckt. Som ni kan se så har den läckt här i. Allt är kladdigt och jag kan typ inte läsa vad det står på breven. Men jag ska försöka packa upp det här i alla fall och se om jag kan faktiskt vika upp allting utan att det går sönder. Det här brevet är i alla fall från någon som heter Julia. Så jag vill bara passa på att säga tack Julia för paketet. Jag ska alldeles strax försöka öppna upp det och se vad det finns i. Nu står jag här och lagar lite mat och kör en livestream på Instagram. Så alla på Instagram, säg hej nu. Hej allihopa, nu blir det barnprogram. Titta här vad farbror Mår tar fram. Jag har aldrig sett den där lampan förut. Här kommer en massa fanpages, nice. Jäklar, det är bra att ni kollar. Så vi kör lite livestream, jag kör lite mat här. Konrad plockar ut diskmaskinen, är jätteduktig Konrado. Det gör jag typ alltid känns så. Ja, faktiskt, du är duktig på att göra det. Jag är diskmaster kan jag säga. Diskmaster, jajamän. Och Kasper, sitter du här med oss och joinar oss? Ja, du sitter här och söter du bara. Ja. Och det är trevligt. Potatis, morötter, tofu, rödlök och rödbetor och så lite vitlökssås. Det är nice, nice, nice. Nice. Okej, då har vi kommit till den biten som förmodligen de flesta har väntat på, ni som klickar in på den här videon. Som sagt, efter resan till Rumänien så har jag fått en hel del frågor om allt i princip. Om Tarzan, om Vlad, dejtar jag båda, är jag otrogen, är jag inte otrogen, alltså vad är det som händer typ? Ska jag vara helt ärlig så hade jag inte förväntat mig att jag skulle få såna pass frågor, för jag tänkte väl att alla fattar vad dating är, alla förstår hur det går till när man dejtar eller liksom. Men jag tänkte faktiskt inte på att de som är lite yngre kanske inte riktigt fattar hur dating går till. Men det är jättemånga som frågar just om Tarzan och Vlad. För det första, är jag otrogen? Nej, det är jag inte. Och det är någonting jag aldrig någonsin skulle vara. Jag är inte ihop med någon. Jag är inte kär i någon. Alla människor är olika, men för mig så tar det lite tid innan jag faktiskt blir kär i en människa. Med vissa människor klickar man så här fort. Alltså mig och David, vi blev kära så där fort, i princip. Medan med andra människor så tar det lite lång tid, men så blir man kära och det är det bästa någonsin. Så på frågan om jag är otrogen, nej det är jag inte, för jag är inte ihop med någon. Jag är inte kär i någon. Ni har nog förmodligen redan sett Tarzans video om det här. Om ni inte har sett det så gå gärna in och kolla den. Han förklarar den här situationen väldigt, väldigt bra faktiskt. Det här mellan mig och Tarzan, det startade mer som ett litet skämt. Jag gjorde min video där ni frågade vem min YouTube-crush är och jag gjorde det som ett skämt att det var så här, att det var Tarzan. Jag tror att jag bad er att gå in på hans kanal och fråga ut mig på en dejt. Kommer inte ihåg om det var från den videon eller om det kom från en annan video. Men någonstans där var det i alla fall. Och det är också så här lite som ett skämt liksom, bara, ah, men vill ni att vi ska gå på dejt så skriv det på hans YouTube. Jag visste ju att några skulle skriva det, men jag hade faktiskt ingen aning om att det skulle bombarderas med sådana kommentarer på hans video. Vilket såklart är kul, men ibland så underskattar man verkligen den kraften man har. Alltså det är väldigt svårt att ta in det, för att det, jag är en människa. Det är så himla svårt att förstå att folk faktiskt ser upp till mig och typ lyssnar på vad jag säger. Men det blev i alla fall en kul grej. Ni gick in och bombarderade hans YouTube, vilket var jättekul. Vilket ledde till att han frågade ut mig på en dejt. Vilket också var så här lite skämtaktigt. Ja, men ska vi ta en dejt då någon gång? Och jag bara, jajamän, vi kör. Så här lite awkward cringe. Och efter det så fortsatte det lite så här med, ja men lite småskämt. Men som sagt, jag och Tarzan, jag vet inte riktigt. Jag tycker om honom jättemycket som människa. Men om det finns några känslor där, nej. Och det här med Vlad var ju som sagt inte planerat. Resan till Rumänien var planerad långt innan. Så jag visste ju att jag skulle dit, filma spökjakter med alla de där och Vlad skulle också med. Jag tror det var en vecka innan vi skulle åka eller någonting som han faktiskt sa i sin video att jag var hans YouTube-crush. Och då blev det lite så här, va. Okej, för jag och Vlad har varit kompisar i 3 år tror jag. Alltså jag tror vi har känt varandra i 3 år. Ska jag vara helt ärlig så, alltså, det har alltid varit någonting lite mer än bara vanlig vänskap mellan mig och Vlad. Jag vet inte riktigt vad det är, men vi har alltid hållit på att flirta med varandra. Vi har alltid hållit på att liksom vara lite så här, hej. Jag vet inte vad du ska säga, men lite så med varandra. Men det har liksom aldrig blivit någonting av det. Liksom det, vi har aldrig dejtat eller vi har aldrig liksom träffats på det sättet. Helt ärligt så vet jag inte vad man ska kalla det, men någonting mer än vanlig vänskap har funnits där. Så som jag umgås när jag är med honom, umgås jag inte med mina andra killkompisar. Alltså på det sättet. Grejen är det,
Jag och Vlad dejtar inte. Vi har liksom inte sagt att vi dejtar, eller han har inte bjudit ut mig på dejt, jag har inte bjudit ut honom på dejt. Alltså helt ärligt så vet inte jag vad det här är. Det återstår att se helt enkelt. Alltså det är ingenting jag kan bestämma över, eller det är ingenting någon kan bestämma över. Men det här också med att folk skriver på Tarsans sociala medier, bara men Vlad baxar din Gary och Vlad tar din tjej ifrån dig och bla bla bla. För det första, jag är inte någons tjej. För det andra, ingen tar någon ifrån någon. För att jag är inte någons. Och det många inte förstår också, det här med dating till exempel. När man dejtar så kan man dejta flera personer samtidigt. Man behöver inte bara hålla sig till en och samma person. Så det är det. Jag vill bara vara ärlig med er och berätta för er hur det ligger till. Och säga till er att det är ingen som är otrogen. Det är ingen som tar någons tjej eller whatever. Jag känner att jag är så dålig på att förklara grejer. Men jag hoppas i alla fall att ni förstår lite mer. Jag kan inte säga så mycket om relationen till de här fina människorna. Men det återstår att se helt enkelt. Vi får se vad framtiden säger. Vi får se vad som händer. Jag vill i alla fall bara tacka er för att ni har funnits här. För att ni har varit så otroligt stöd. Och för allt ni kommenterar. Det betyder verkligen så himla mycket. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Ta hand om er så ses vi i nästa. Bye bye. Alltså jag har alltid tyckt om honom jättemycket.